En dator utan en display är som en smörgås utan smör. Då vi ska välja display för en Arduino så finns det oftast väldigt många alternativ. Här har jag tre stycken. Den som kommer med starterpack är en sån här LCD med två rader och 16 tecken. Vi har här en Nokia-skärm som kan köpas för eBay för någon euro. De tillverkas nya fortfarande. Och här har vi en liten OLED-skärm. Det som är avgörande för valet är antalet pinnar som den använder. Om vi tar till exempel LCD som kommer med, så den kommer att reservera 6 datapinnar från Arduino-kortet. Det betyder att det blir inte så många över för andra sensorer om vi tänker använda många. Har vi ett litet kort så kanske pinnarna inte ens räcker till. LCD:n har en större skärm och mera möjligheter. Den använder 5 datapinnar och resten av de här sladdarna används då för elektricitet, för bakgrundsbelysning och själva skärmen. Minstingen OLED förbrukar enbart 2 pinnar. 2 är för el och 2 är för datan. Så man kan ha flera av de här små, eller det finns också större av dem. Och det blir gott om utrymme för andra sensorer och enheter som man kan använda med Arduinon.